Jag heter Anneli P. Olsson och jag forskar inom ämnet fysioterapi som förut hette sjukgymnastik. Och min inriktning är framförallt mot nackbesvär. Mina forskningsfrågor väcktes till stor del i mitt arbete som sjukgymnast, där jag ville veta vilken eller vilka behandlingar som gjorde störst nytta för mina patienter. Och det är alltid otroligt roligt att forska tillsammans med andra som har liknande forskningsområde där man kan sitta och diskutera nackmuskler en hel dag. Målet med min forskning är att göra positiv skillnad för personer som har besvär från sin nacke genom att förbättra rehabiliteringen. Jag drivs av nyfikenhet och intresse. Jag vill lära mig mer och utvecklas. Jag hoppas att jag kan göra skillnad för andra människor.